Det är många som tycker att det är kul och har sett det och ja, men fascineras över hela ögonblicket som var där. Har du förändrats på något sätt? Har du förändrat dig på något sätt? Nej, ingenting. Jag kan ju se på det där klippet ibland själv och tänka, men gud, hur kunde jag stå så där? Hur kunde jag vara så lugn och vilken häftig bubbla man var i den där liksom. Men det är ju bara samma gamla vanliga jag liksom. Som 30-åring har Lisa Dahlqvist upplevt det mesta inom fotbollen och nu tar hon avstamp mot ännu ett internationellt mästerskap. Lugnet och kylan finns där som vanligt, men det finns andra saker som har förändrats. Sen flytten hem förra året från Paris till Örebro så har Dahlqvist gått från europeiskt topplag till allsvenskt bottenlag. Plötsligt så har vinnarskallen tvingats lära sig att förlora. Det gör ju att det är en väldigt stor utmaning att vara i Örebro och få allting att fungera och lyfta lagkompisarna och ja, göra bättre och bättre prestationer. Det är inte att man tappar motivationen och tänker, vad håller jag på med? Ja, nej, men jag tänkte väl att så borde det ju bli, men det har blivit tvärtom för mig. Utan jag får men väldigt mycket motivation av det och känner att jag måste göra ännu mer för laget och tänka att jag själv måste prestera ännu mer än vad jag borde göra. Om man jämför med PSG så kunde man väl mer tänka på sig själv och sin egen utveckling och en större konkurrenssituation och behövde inte ta så mycket ansvar för andra spelare. Och nu i Örebro så är det ju lite yngre spelare, lite mindre erfarenhet och då är det mycket som läggs på mina axlar och man förväntar sig att jag ska ta ansvar och visa vägen. Så att det är klart att det är väl den största skillnaden. Och det trivs du med? Ja, men jag tycker det är kul. Det är någonting som har vuxit nu under året. Och det gäller ju att hitta rätt i det också så att det inte tar för mycket energi utav mig. Och att jag fortfarande kan fokusera på mitt eget spel. USA nu, först och främst. Då har vi gjort mot dem förr. Vad säger du om den matchen? Men det kommer bli jättekul. Det kommer ju ett bra lag hit och vi vet att det kommer bli en supertuff match. Sen vill ju vi självklart hitta vårat spel som vi letar efter och spela lite mer anfallsfotboll än vad vi har gjort tidigare i OS. Så att det är en stor utmaning vi har i USA. Men väldigt bra inför ett kommande EM.